plantdagboken år 2. År 2? År 2018? Johannes plantdagbok. Vi ska börja plantera idag. Men i år så är det mycket spännande grejer. Håll i här. Okej. Okay. Coolt. Jag har fått massa presenter från Vitryssland. Det är massa fröer. Det ser ut som små yoghurtar. Ja. Så vi ska... Det är de här vi ska plantera, så jag tänker att vi ska börja med att gå igenom alla vad det är. Välkommen förresten till en ny video på Allt med orange och rosa. Ja, välkommen. Hej. Nu ska vi kika vad det är i de här. Okej, jag har den sån där. Är det här fröet eller? Jag tror det. Det är som en tablett. Det ser lite godis. Vad är det här? Det är sån... Vad är det för frön? Det här känns ju som någonting jättestort. Vänta, här är det. Här är filten. Det här är... Ja, det här är ju fröna. I den här lilla påsen. Lite. Ja, men det här är ju, vad heter det? Ärtor. Rapox. Vart är ärtorna? Jaha, det var en liten bild där på sidan. Mm. Okej. Men hur ska jag öppna den här påsen? Ja, ta det. Men alltså, jag vill bara se hur det ser ut. Ja, det är ju små ärtor här i. Mm. Det är torkade gula ärtor. Alltså det är att de har ju andra latinska bokstäver, så det är lite svårläst. Jag ska använda Google översätt. Men man måste väl ha jord här i? Man kan ju inte bara lägga den här tabletten. Man ska göra något med den. Fattar du väl? Men ska man lägga dem sådär bara? Lägga dem där i botten som små piller och så den här uppe på. Tärt och betärt och så lägger man det upp med något vatten. Vänta. Det måste vara jord, men jag vet inte vad det här är för kolla någonting. Kolla nu. Nu ska jag översätta den. Ni ser här att det är, så trycker jag här, det är det Google översätt. Klick. Njo. Njo. Garok. På ryska säger man garok. Det här är garok. Och på svenska är det... Nej, det står på svenska. Garok. Ja, men då är det det vi ska plantera. Garok. Nu ska man... Hur har du tänkt det här? Ett. Vi kollar, det finns små bilder här. Jaha, ja. Mm. Ta ut den där. Lägg vatten på den. Okej, vi ska lägga den här på någon tallrik eller något, så vattnar vi den. Eller hur? Nej, men alltså jag... Och så kommer den svälla upp sen. Och sen ska vi lägga i den här. Och de här ska man ju plantera som vanligt sen. Tror du? Ja, det tror jag. Om det blir misslyckat så är det ju bara en. Ser du att det händer någonting? Gör det? Ja, det gör det. Sväller den? Ja, det gör den. Står det hur länge man ska göra det, eller? Tvåan. 5 millimeter. Jag skulle ha flyttat över den nu. Kolla vad stor den är nu. Mm. Nu ska jag bara läsa först. En tallrik vatten, en sked. 1 till 2 veckor rochek i diameter. K12 SM transplantation. 1. Sätt torven på en tallrik. På en tallrik med vatten. 2 till 3 lådor. Det är deras mat. Lådor? Ja, men säkert. Några meter lär du inte jorden. 2. Hanolit Rochenchuki K 5 mm nickelkant. Lämna lite mark i brunnen. Nickelkant, lämna lite mark i brunnen. Ja, men kolla, nu är det ju jättemycket, nu räcker det ju. Ja. Och du mycket. Oj. Nej, det var... Men kolla, det här blir bra. Nu är det ju som en liten plant. Jord. Och så trycker vi ner dem. Alla ärtor ska ner. Det är klart de ska. Det som är med ska ju med. Ska man täcka dem då? Stod det det? Ja, jag gör som när jag planterar ärtor annars faktiskt. Brukar du göra det ofta eller? Jo. Ärtor är som... Var det där bleta snuse? Ser lite diarrigt ut. Fy. Och så ska vi ner med den lilla skylten. Så. Det var nummer 1. Vad himla fin. Okej. Okay. Och nu, nästa steg... Oj, aj. Nu gjorde du illa det? Kolla vad jag har köpt. Kom hit, häng ner. Men vad är det där då för en liten rymdkapsel? Vet du vilken kostade det, först och främst? Nej, vad? 60 kronor. 60 kronor? Ja. Vart då? På Tigger. Ja, på Tigger. Tigger. T-I-G-G-G-G. Det är alltså ett litet växthus som vattnar plantor automatiskt. Mm-hmm. Men jag vet inte hur den gör riktigt. Men jag tror att det ett minidrivhus är det ju. Ja, jag tror att det bara är så här. Så häller man ner vatten. Det är inte bra riktigt, men... Så att, då lägger vi den så. Och så. Mm. Och så ska vi få ner alla 8 här i då, tänker jag. Det blir ju ganska bra. Mm. Du får kanske välja den här gången. Ska jag få välja en? Ja. Men
Jag vill sitta här inne. Jag tror jag är trött i benen. Det du öppnar nu, det kommer du förvandlas till. Och det jag öppnar nu kommer jag förvandlas till. Förvandlas? Ja. Vi kan ju lägga ner de där tabletterna först kanske. Eller ska vi vänta? Lägg dem. Lägg dem till. Jag kommer att förvandlas till en tomat! Jag kommer att förvandlas till... tomat mihi. Någonting oklart! Jag tror att det är sån här grönkål. Vi får se. Ja, det tror jag det. Det här är nog rucola. Ja, det ser ut som rucola. Det ser till och med ut som att det är stavat som rucola. För R är ju P i Ryssland. Är det en lök? Ja. Men vadå? Hur kan det vara en lök? De planterar man ju som... Vad konstigt. Är det bara en lök? Jag vet inte vad det är. Jag tror att det är en ört. Va? Kanske basilika? Eller mint. Vad heter sån där? Mynta? Ja. Det är kanske spenat. Ja, spenat, ja. Det sista, vill du öppna den? Ja. Nej. Ska jag börja med tomaten. Tomat! Åh, den här är cool. Om den här lyckas växa så blir det jättefränt. Vad är det där då? Det är en sån här äggplanta. Kolla. Äggplanta. Det var en aubergine. Nej. Jo. Ja, äggplant på engelska i alla fall. Oj. Nu ska vi ha ett paket alla, sen ska vi lägga ner dem i, i den här. Mm. Så varför var den rund? Jag vet inte. Det är en liten dålig form. Grejen är att vi var på Royal Design, då fanns den likadan fast i glas. Så jag tror att det är lite trend. Det här kanske egentligen skulle kunna bli ett avsnitt på det här. Och sen tar vi ett avsnitt sen i slutet av sommaren för att se hur det har blivit. Ja. Ska vi göra så? Vad tycker ni om det? Tummen upp. Nu är det för sent, för jag har redan lagt ut den. Oj. Man får lägga den försiktigt. Så, var ska den stå då? I solen. Den här plantan tänkte jag ju typ... Aj, slå huvudet. Ja, slå huvudet. Här får den stå. Ja, jag funderar på om jag ska slänga den här. Alltså klippa bort någon fin och ta skott och plantera om den. Varför det? Den är skruv. Den är väldigt stor. Tada! Har ni sett hur man planterar ryska frön? Mm. Se om det växer upp en rysk spion kanske. Tror du? Jag vet aldrig. Nej. Jag hejar på er där inne. Mm. Väx nu. Det är så himla ful. Alltså den måste bort. Typ nu. Typ nu. Men alltså nu. Ska du döda den? Ja, alltså nu är det nog. Jag ska ta bort den. Hej då. Vi hade ett trevligt liv tillsammans. Farväl. Och den skriker typ. Jesus. Åh gud, du kapade den. Det känns lite hemskt. Jättehemskt, men den är helt... Ful, ja, den är jätte... Men då tänker jag så här, det är hastig. Bara att ta skott här. Ja. Den... Spara den, alla toppskott tycker jag. De här kommer ju få skott på om en vecka. Garanterat. Rötter. Vad sa jag? Skott. Det här är ju skott. Ripp. Det ser ju lite hemskt ut, men den är inte död, den är ju här. Den är ju här! Ta bort. Ja, alltså, du måste ta bort allt det ruttna i alla fall. Det är jättemycket ruttet där under. Men vi kör. Ja, men vi kör! Kampa i boken. Ja, du kapar allt? Ja. Like a boss. Nej, men ens... Häll av det där. Då tog du inte bort allt skräp. Vad gjorde det? Det ligger ju massa här. Ja, men det är bra, det är energi. Det är energi. Det är så här Johannes planterar. 101. Mm. Like a B.O.S. Yeah. Baus. Nej. Jag hjälper till. Nej, du förstör ju min... Vad heter det där? Hollandaise. Nej, vad heter det när jag gör sådär? Hollandaisesås? Nej, det här är så här... Jag vet inte, det är en inte utan... Kränka tjejer. Utan snusk. Mm. Hon är ny. Då sjunger Martin Timmel första refrängen. Va? Martin. En länge fan. Jag är typ hungrig fortfarande. Jag får se precis ha ätit. Ja, den är finare nu innan. Rena, fast den är ful. Mm. Ja, nu får den vara så här. Mm. Så nu har jag tryckt ner alla toppskott ner i jorden här nu. Mm. Jag hittar några fler, vänta. Mm.
Han såg nyrakad och slät ut. Mm. Han vill jag ha. Ja, det är precis därför. Ja, men fast jag gillar ju skäggiga män. Ja, du gillar ju sådana som inte vårdar sig. Mm. Ja, men vad spelar det för roll? Jag gillar ovårdade karar. Som inte har varit och fixat könet. Nej, håret ska det vara. Nu, men kolla, vad tycker du? Jättefint. Lika håret som under armarna. Vi filmar det här nästa gång jag gör en sån här check på plantorna. Så ska jag vara med nästa dag och se hur det här blir. Nu klipper vi tillbaka till där vi sa hej då. Mm, hej då. Så får vi middag i år igen. om några månader så blir det lunch. Så ska vi få äta igen. Gud vad bra. Så allt med artrosa. Ja. Nu har ni sett hur man planterar. Vi återkommer ju efter sommaren, får ni se hur det har gått. Mm. Kanske är roligare så. Om ni inte tycker det, skriv en kommentar så kan vi ju göra om det. Och göra en samma slags plantdagbok som förra gången. Ja, men det blir ju en plantdagbok också. Det här är bara avsnitt 1. Och sen så kommer avsnitt 2 i slutet av sommaren. Ja, precis. Så blir det. Ja. Så vi hörs och så. Mm. Allt med orange rosa. Glöm inte att prenumerera och tryck på bjäller klockan bredvid så ni får notiser när vi lägger upp nya videor. Just det. Bra. Bra. Don't forget. 1-2 paket, en sked. Ryssland. 2.0. Ajt. Hej. Vi hörs. Hur ser det ut som jag? Hur ser jag ut? Jag ser ut som en vit gris. Hej då. Vi hörs.